Då vrider vi upp rymdmaskinen så vi kan starta upp. Jag är läkare och jobbar inom yrket i 40, nästan år, 36. Och älskar mitt yrke faktiskt. Och älskar mitt jobb fortfarande. Det är något extremt vackert att hjälpa andra människor. 120 genom 90. Jag försöker skapa inom mig en känsla att jag vill göra allt med kärleken till människor, till mina patienter. Perfekt. Det blåser hårda vindar ifrån öst och ifrån väst. Du känner vart ligger vinden, så du måste känna den på ansiktet. Det är min första segelbåt som jag har i mitt liv. Det är den som jag köpte här i Sunne. Jag tycker att det är väldigt mycket mindfulness-träning när man sitter på båten och seglar. För man måste tänka på just nu. Hej då och tack för idag! Hej då! Jag längtar till det levande som växer inuti. Det är ännu inte sagt. Jag längtar till det kommande, allt det som snart ska bli. Det är ännu inte lagt.